här, för det är filmen tror jag på gång. Men å andra sidan så är det svårt att läsa denna, så att vi får hitta någon kompromiss där om vi sänker ljuset något lite grann. Så här är det i alla fall, att om båda blocken har kommit överens om en valteknisk uppgörelse beträffande Borås stads nämnder och bolagsstyrelser. Och den första delen i den är följande. Att Borås stad, det här vi talar om, det är viktigt att poängtera, det är att vi kommer inte att ha någon samlingsregering i Borås stad. Men vi kommer att ha ett rödgrönt styre med en allians i opposition. Det är viktigt att markera detta. Samtidigt som vi då, som jag sa, är medvetna om att eftersom ingen av blocken har majoritet och vi har 35 mandat ifrån de rödgröna och inte de övriga 37 mandaten, så måste vi hitta ett sätt att kunna nå fram med det rödgröna styret som gör att vi alla hanterar varandra med varsamhet. Och då finns det en politisk överenskommelse som vi alla är överens om, att inom tre områden, och den rör ersättning till de fristående skolorna och enskilt driven barnomsorg, den rör vårdnadsbidrag och den rör lagen om valfrihetssystem inom äldreomsorgen. Och där är den gemensamma överenskommelsen som alla de politiska partierna står bakom, om att under den kommande mandatperioden så kommer ersättningsreglerna till de fristående skolorna och enskilt driven barnomsorg inte att ändras. Vårdnadsbidraget kommer att bibehållas och reglementet avseende LOV kommer inte att ändras. Och ändringar, om det nu av olika skäl är nödvändigt att göra ändringar, så kommer de endast att genomföras om de båda blocken är överens om att så ska ske. Detta är de enda tre politiska frågorna där det finns en politisk överenskommelse mellan de politiska partierna i fullmäktige. Det finns inga andra politiska överenskommelser i enskilda sakfrågor än de här tre. Men som ni väl förstår, och jag kommer återkomma till det senare, så är det naturligtvis så att för att kunna få igenom beslut i fullmäktige så krävs det i olika enskilda sakfrågor att vi hittar en majoritet, och det krävs naturligtvis en ödmjukhet och en vilja till att finna de majoriteterna och ifrån de rödgröna som då kommer vara i styrande position i kommunen. Kommunstyrelsen formeras enligt följande. En kommunstyrelsens ordförande kommer tillsättas utav de rödgröna. Och i normala fall, om man bara sett utifrån mandatfördelningen i fullmäktige, så hade de rödgröna tagit 6 ledamöter och 6 ersättare. Och alliansen hade tagit 6 ledamöter och 6 ersättare. Vi gör där ett skifte för att säkerställa ett fungerande styre. Vilket innebär att de rödgröna, eller alliansen, lämnar ifrån sig en ordinarie ledamot till de rödgröna. Och de rödgröna lämnar ifrån sig en ersättare till alliansen. Så totala antalet ledamöter i kommunstyrelsen är för respektive block oförändrat, men det blir 7 ordinarie ledamöter från rödgröna och 5 ersättare, och det blir 5 ordinarie ledamöter för alliansen och 7 ersättare. Och värt också notera det är att de borgerliga, eller de Sverigedemokraterna, har ju enligt det valresultat som finns i fullmäktige rätt till en representant i kommunstyrelsen med 13 platser. Och även om mycket av den massmediala diskussionen har handlat om Sverigedemokraterna, så vill vi markera att här finns ingen annan uppfattning än det självklara, att de har sin demokratiska rätt att med sina 6 mandat ta en plats i kommunstyrelsen, och det ifrågasätter ingen, utan det är självklart att så blir fallet. I nämnderna, ska jag säga egentligen när jag skulle visa den här bilden, men på senare sätt. I nämnderna så kommer det att vi att dela på majoritetsförhållandena, i den meningen att de rödgröna kommer ta majoritet, enkelt uttryckt, i hälften av våra politiska nämnder och hälften av bolagsstyrelserna, och alliansen kommer ta majoritet i hälften av bolagsstyrelserna och nämnderna. Och då är vi överens om att följande uppdelning ska ske när det gäller majoritetsförhållanden i nämnderna.
Och den ser ni framför det här, stadsdelsnämnd väster och norr, där den för de rödgröna, där har vi majoritet, arbetslivsnämnd, social omsorg, servicenämnd, miljö- och konsumentnämnd. Jag kan återkomma till stadsrevisionen. AB Bostäder, Borås Elnät AB, Aktiebolaget Handelsbostäder, Fristabostäder, Borås kommuns parkeringsaktiebolag, valnämnd, överförmyndarnämnd och namnberedning. Och i alla de nämnder som har fler än 9 platser så finns det sedan tidigare, 9 platser eller fler, finns sedan tidigare en politisk överenskommelse att vi ska ha 3-mannapresidier. Vilket innebär att det block som har majoritet i dessa nämnder tillsätter ordförande respektive andre vice ordförande. Och det block som i de här nämnderna är minoritet tillsätter vice ordförandeposten. Vi är överens om att, alltså vi tar det längst ner på sidan, kan ta den delen där nu, om att i fullmäktige kommer dock att råda en annan ordning. Där kommer de rödgröna att tillsätta ordförandeposten i fullmäktige och alliansen kommer tillsätta första och andra vice ordförande. När det gäller statsrevisionen så är det så att oppositionen tillsätter alltid ordförandeskapet i revisorsgrupperna. Och så kommer det också vara fallet och det kommer innebära att alliansen kommer tillsätta ordförandeposten i båda revisorsgrupperna. Medan de rödgröna, som också då traditionen påbjuder, kommer tillsätta ordförandeposten i statsrevisionens kollegium. Och det är också så som det brukar vara. Och det leder till att alliansen får majoritet i följande nämnder. Stadsdelsnämnd Öster, Samhällsbyggnadsnämnd, Borås Energi och Miljö AB, Utbildningsnämnd, Kulturnämnd, Teknisk nämnd, Lokalförsörjningsnämnd, Fritid- och Folkhälsonämnd, Viska Forshem, de båda revisorsgrupperna, Aktiebolaget Toarpshus, Djurparken, Lokaltrafiken, Industribyggnad och Proteko och som tidigare nämnts då första och andra vice ordförande. Om man har en översikt på detta så har ni den där. Innan vi lämnar detta, denna sista informationen, så vill jag ändå säga det att som ni förstår så är detta en lösning som är lite otraditionell. Vi är gemensamt fullt övertygade om att detta kommer att fungera. Vi kommer att värna demokratin. Vi kommer att se till att vi har ett fungerande styre i kommunen. Vi kommer se till att vi har en opposition som kommer att fullfölja den viktiga uppgift som tillhör en opposition. Och samtidigt som vi, får jag säga, tycker jag är hedrande åt alla de politiska partierna, ändå hittat ett sätt som gör det möjligt att styra kommunen trots ett ganska så komplicerat parlamentariskt läge. Sedan så innebär detta naturligtvis, som jag nämnde tidigare, att vi i många frågor, många viktiga frågor, måste hitta överenskommelser över partigränserna, över blockgränserna. Och det kräver naturligtvis en ödmjukhet, inte minst ifrån oss rödgröna då, som hamnar i en styrande position. Ja, det här är det resultatet utav de förhandlingarna som har förts emellan blocken och vid en hastig redovisning så här så kan man ju konstatera att det i alla partier, gissar jag, finns de som tycker att man har vunnit men även förlorat delar i det här. Och sen är det ju faktiskt upp till väljarna om 4 år att avgöra om det här var en bra överenskommelse eller inte. Det som är viktigt för oss allianspartier, det är ju att vi kan vara i opposition. Vi vill ju naturligtvis att om 4 år så är det allianspartierna som kommer att styra Borås framåt igen. Så här ligger det i alla partiers intresse att vi faktiskt kommer att profilera våra frågor under mandatperioden. Sen är det som Ulf säger, att för att säkerställa vissa beslut som det krävs att de ska hålla över lång tid, så behöver vi resonera kring vilken väg ska vi gå och hur ska vi gå den.